Tjo! I alla fall just nu så sitter vi i farmor och farfars källare och det är fett läskigt. Okej, nej det är inte läskigt men kolla den på älgen där. Men kolla på de här djuren. Vad det här med läsning. Alltså, jag är inte den som älskar att läsa mest av alla. Utan det är som så här. Till exempel när jag läser då blir jag jättetrött och typ somnar. Så att när jag ibland kan tänka så här, men nu ska jag börja läsa för att jag vill bli bättre på det så att jag kan bli snabbare och bli bättre i skolan. Men sen så alltid när jag ska börja läsa då känner jag mig att bli trött och sen typ somnar jag. Can you blow my whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby, here we go. Look, I'm betting you like people, and I'm betting you love freak mode, and I'm betting you like girls that give love to girls and stroke your little ego. Alltså, det här när man ska ta egopics med sina kompisar. Då kommer ju alltid de där störiga killarna i klassen och liksom ska hoppa in och liksom och så bara och så står man där i bakgrunden och bara liksom. Och då blir det liksom Jag vet, egentligen så är skräckfilmer ganska onödiga. Skräckfilmskvällar och sånt där. Jag menar, man tittar ju aldrig på skräckfilmen. Det är alltid någon som sitter och håller för med händerna eller med en kudde eller allt sånt där. Eller bara titta bort när det händer saker. Och alltså jag ser aldrig på skräckfilm, men när jag väl har sett på det, då är jag ju också sån. Alltså nej, jag kan inte säga vad. Jag kan inte säga film. Och sen inte bara på tala på efter skräckfilmen. Alltså kan ni inte spela där? jag vågar knappt i golvet. Nej, jag vill inte vara kvar. Jag vill inte vara kvar själv. Okej, alltså svär att ni väntar på den här när jag kommer. Alltså lova. Jag vill lova. Okej. Hallå? Hej och välkomna till en annan dialog. Idag ska vi prata om